Hej och välkomna till Polismuseet och veckans tavla. Jag står här i utställningen Konsten att förfalska. Och bakom mig så har jag en förfalskad Lindorm Liljefors-tavla. Lindorm Liljefors var ju son till Bruno Liljefors och de målade i samma stil kan man säga. Djur i natur och så här, djur i rörelse och så. Och det här är då en förfalskad räv. Och den här tavlan har en jätterolig historia, eller i alla fall en intressant historia, för att det finns nämligen det här är en kopia, vilket betyder att det finns en äkta Lindorm Liljefors som ser ut så här. Och förfalskaren i det här fallet, det var en ingenjör från Stockholm. Han åkte till Lindorm Liljefors och köpte en tavla som såg ut ungefär så här då, på en räv i snö, direkt ur konstnärens hand. Så att han köpte tavlan och så såg han till att han fick en bild med konstnären innan han åkte därifrån. Så det finns en bild där de står liksom så här, hallå hallå, och sen har de tavlan mellan sig. Liksom så, där. Så han fick en bild på konstnären med den äkta tavlan. Sen åkte han tillbaka hem till Stockholm. Så satte han igång och målade kopior på den tavlan han precis hade köpt. Så han målade två kopior på den här räven. Och rama in på samma sätt som det såg ut på bilden ungefär. Så sålde han de här två kopiorna sen. Den ena för 20 000 och den andra för 13 000. Så han lyckades med det här. Så långt i alla fall. Sen åkte han fast och så. Så att så lyckat var det ju inte. Så det är också ett sätt att man kan skapa proveniens kring en tavla. För att använda den här bilden på Lindorm Liljefors och sig själv som ett bevis på att han hade den äkta tavlan. Det hade han ju också, men det var inte den han försökte sälja. Så kan det vara. Ja, tittar gärna in nästa vecka så ska vi titta på en annan intressant tavla ur vår utställning.